Morän, det är vår vanligaste jordart i Sverige. Det är ett material som har bildats av själva inlandsisen. Det är helt enkelt alla möjliga partiklar som inlandsisen plockade upp från tidigare lösa jordarter eller partiklar som fanns på marken eller brutit loss från själva berggrunden. Sen har det följt med ismassan och så har det helt enkelt landat upp på en plats när isen smälter. Moränen är typisk just för att vi säger att den är osorterad och den har kantiga partiklar. Ja, kantigheten kan variera, men det har att göra helt enkelt med det faktum att det är en istransporterad och sönderbrutet material. Osorterat i det här fallet innebär att den består oftast av väldigt många olika partiklar. Alltså hela spannet från block och sten och grus och sand och sen silt och ler. I en salig röra eller blandning då. Där det ena eller andra finns med i högre eller mindre grad. Men moränen då, som är vanlig och täcker upp mot 75% av vår yta av landet, den är också väldigt varierande förstås. Och variationen, den beror väldigt hög grad på vad som har skapat moränen från början. Alltså vilka typer av bergarter eller andra lösa partiklar som ligger till grund för moränen. Ju kalkhaltigare det är, desto lerigare morän, ju mer sandsten det är som har brutit sönder, desto mer sandig är moränen till exempel. Eller om man har granit och gneis som är vanligt, då blir det mycket mer stora partiklar i blockigt och stenigt och grusigt och sandigt och som är karaktäristiskt. Här står jag på en kalhyggesyta som är väldigt typisk. Man ser där borta de här blockigheten som ligger i ytan. Och det där har att göra med att när vi klassificerar moränen så brukar vi prata om dels det som bygger upp själva massan i moränen, alltså det är finpartiklarna då. Men sen är det också halten eller mängden av block och sten i ytan då, som är det som avgör. Och blocket och stenen till exempel tittar man oftast redan ut i fält som här då. Vi kan se att det är ganska mycket block som ligger där borta och ganska stora block också. Och i ett byggnadssammanhang så är morän normalt sett en mycket bra jordart att sätta sina byggnader på för att den är stabil och den är inte rörlig på det sättet. Men det kan ju krävas lite arbete då för att till exempel bana ut en sån här plats. Det kan hända att man måste ersätta de här stora grova partiklarna som ju kan finnas nere i marken också med någonting annat lämpligare. Men själva underlaget i sig är bra. Och för det mesta då är botten sen på själva moränen, det är helt enkelt berggrunden som kommer där under.